Hallå bloggen, här sitter vi i våran Youngsters-buss på väg hem ifrån fantastiska dagar i Jönköping. Vi har till exempel här, ska du se, där har vi Jessica och Alma, Hanna, Sofie, och där framme sitter Daniel och Jonas och Gerald Kör, och där uppe är några också, vilka kan det vara, de har som Perry och Jakob och Erik. Ja, det är lastbilen väl bakom oss, tror jag. Hampus är uppe också. Men vi vet att det är jättebra. Vi sov ju i natt i bussen. Och när vi vaknade, då var det 9 minus ute. Och då tänkte vi, det var kallt ute. Men så kände vi också att det var kallt inne i bussen. Och så gick vi ner på nedervåningen, men där var det 1 plus. Så det ska vi inte klaga på. Och sen är Jessica lite oense här, för att jag hävdar att det var 15 plusgrader uppe, men du hävdar att, hur mycket tycker du att det var? Nej, men jag hävdar att eftersom min sovsäck ändå ska tåla minus 10 och jag frös, så kan det inte ha varit, det måste i alla fall ha varit 4 grader kanske. Termometern visar i alla fall 15. Eller kan det ha varit 5? Nej, jag vet inte. Ja, det var i alla fall, det var inte varmt. Jag hade glasögon på det. Det var nog 5. Det var ganska så kallt. Men 15 grader är ju en ganska normal temperatur. Det som är fantastiskt är att ingen klagade. Alla kände bara att de frös och fick inte fram ett ord. Nej, men ingen klagade. Och så gick vi in i värmen och tittade igen, så fick vi frukost. Sen har vi jobbat och det har varit barnmöte och det har varit jättekul. Nu ska vi åka hem, nu ska vi äta lite mat, för vi tycker att vi värar lite mat. Så är det. Men ha det så bra, vi hörs idag. Vill ni vinka in i bloggen? Vink, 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 vink. Tjoo! Då stänger vi av.